Ledare för första laget är Emil Martinsson och Linus Martinsson. Gräsdorp ställer enligt följande nummer 1 Viktor Johansson, nummer 72 Patrik Fagelsson, nummer 22 Anton Johansson, nummer 24 Gustav Alberg, nummer 25 Rasmus Edling, nummer 28 Henrik Dali, nummer 29 Kassim Aksa, nummer 30 Emil Jonsson, nummer 32 Benjamin Turesson, nummer 33 Karl Anerös, nummer 34 Marcus Olofsson, nummer 71 Andreas Kalin, nummer 72 Patrik Fagelsson har läst två gånger, nummer 90 Marcus Norén, nummer 92 Tommy Tengblad och kapten 99 Mattias Kalin. Ledare är Sven-Erik Augustsson, Mattias Edling, Victor Johansson och Robert Svensson. Dagens domare är David Karlsson och Lars Lindberg. Klart för spel.
Forsetto vinner i fotbollsmatchen genom Lotta Sebastian Pilar Valla, assisterad av Mårten Johansson. Tick 2.56. Boom!
Lästorp kvitterar till 1-1 genom mål nummer 99 Mattias Kalin. Assisterad av nummer 92 Tommy Tengblad. 10-7-40. Let's go.
Thank you.
så 12 minuter för avslutning. Tid 16:27. Det är slut till 2-2. Det var målet genom
2, Viktor Löfgren, assisterad av nummer 8, Sebastian Villarmanna. Tick 19-20. Stoppa filmen.